Prövning är, ser ni den som vi gör det här, här. Hur vet jag att jag har svarat rätt, att jag har att x är 36, att den är rätt, att x är lika med 87, den är rätt, att x är lika med 4,5, att den är rätt också, och att x är lika med 30, att den är rätt också. Och det finns som heter prövning. Man sätter in värde på x i själva ekvationen. Om vänster led och höger led är lika, då lösningen är korrekt, säger den. Okay. Ska vi titta på då? Ska vi följa vad har de gjort här? Så har vi... Det är två steg nu. Ja, det är lite konstigt att det går direkt så här. Men... jag skriver i alla fall 3x plus 5 är lika med 17. Och ser ni att jag har multiplikation där. 3 gånger x betyder där och jag har plus 5 där. Om ni ser sådana, börja hela tiden med plus och minus. Börja med plus och minus. Det enklaste. Det finns olika sätt, men det för mig, eller för dig som har nyss börjat med konstlösning, att göra den här på det här sättet är det enklaste. Så jag börjar med plus 5 där då. Jag ska göra den till 0. Så motsatsen är negativ 5. Eller minus 5. Brukar vi säga. Men jag måste använda ordet negativ. Okej. Okay. När den här är 0. Så har jag 3x. Är lika med 12. När man är klar med den. Så måste jag se till att jag får 1x då. Jag får bara få 1x. Och det ställer till 3 en större problem där, det är multiplikation. Om den säger ingenting, det är det multiplikation. Och motsatsen på den är 3. Allting som jag gör här, aha, jag skulle ha skrivit 3 igen där. En annan. Annan tal. Annan pen. Okay. Så gör jag den där med 3. Och den också med 3. Som ni ser nu. Den här blir 1, så har jag bara 1x där nu. Och den här blir 4. Hur vet jag att den här är rätt? Så går jag, skriver jag exakt samma igen. Ekvationen. Är lika med 17. Sen sätter jag in värde på x. Alltså 3. Multiplicerar med 4. X är 4. Plus 5. Är lika med 17. Och det frågar man fortfarande den. Och då har jag 3. Jag brukar skriva så här. När jag frågar. Är det lika med 17? Alltså finns en frågetecken. Det är samma sak när man frågar med den. Och då har jag 12 plus 5. Är det fortfarande lika med 17? Brukar jag säga. Och då 17 är lika med 17. Ja, den är lika. Så när det vänsterled och högerled är lika. Den lösningen, den här som ni fick, är korrekt. Ska vi titta om vi har gjort det rätt här nu då? Vår exempel. X är lika med 36, så 36 plus 53. 36 plus 53. Nej, 17, förlåt. 36 plus 17. 36. Plus 17, 3, sen 13 plus 40, det är 53. Är det rätt att det är 87? Så gör jag 87 minus 23, 4 och sen 6. Och det är rätt. 64. Är det rätt att det är 4,5, så skriver jag 8, multiplicerar med 4,5, 8 gånger 0,5 är 4, det är 4 plus 8 gånger 8 gånger 4 är 32 plus 32, så får jag 36. Och det är rätt också. Är det rätt att det är x är lika med 30 som vi fick där också? Fick där. Så 30 dividerar 2,5
då får vi 30 dividerat med 2,5. Om vi har 300 dividerat med 25 då kan man använda den där som ni har lärt er. Jag ska använda min räknare där. 30 dividerat med 2,5 eller 300 dividerat. Det ska vara 12. Det ska vara 12. Så ser ni att den här leden är lika med den här leden. Så den här är också rätt.